sa du? Word-dokument är det bara. Så. Och så ska jag skriva namn på den. Den ska heta... Vet jag... Fuck! Nej, jag började skriva. Jag började skriva så här. Landenäs. Mm. Varför datum på den? 98... 11... 26... Så blir det bra. Duger det? Här kommer Jens åkande med ett stycke Baltic Brown. Jag blir nästan klyvd på mitten här utav en Baltic Brown av 150 kilo. Går det bra hittills, Jesse? Ja då. Ja, här är Jens. Skriver av. Han ska kontrollera att allting är korrekt. Ja, så. Nu ska jag sluta filma här för jag måste hålla styrsel. Jag har sett något som vi ska spela triak här och jag har tydligen att det här har vi den. Ja, det är nästan ljud. Bra. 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 Ja, så här ser det ut. Skit!
Går det bra?